Ja, för tusan. Jag har ju aldrig på plötsligt. Välkommen till den här kanalen. Ja. Så jag tänkte att det får jag ju göra såklart. Ja, i alla fall. Jag tänkte ta en liten kopp kaffe. Ja, en liten kopp kaffe. Varför egentligen? Ja, men det är ju gott med kaffe. Ja, det är ett bra sätt att starta den här videon på så jag kommer igång riktigt. Ja, som ni märker nu så har jag inte jättemycket energi, men med en kopp kaffe så blir det ju betydligt bättre. Så, ja, vi får bara vänta lite. Så ska jag alldeles strax fortsätta på videon här. Efter att jag fått min väldigt viktiga kopp kaffe. Som jag behöver. Ja, så. Okej. Gott, ja. Ja, vi får ett ögonblick. Ja, det blir kanske en kopp kaffe. I alla fall. Men de som jag tänkte hade varit lite intressant var jag hade lite snyggt här, dammvibbar lite så tänker jag det är väl en bra sak att det blir snyggt innan jag filmar. Ja, nu har jag ju redan börjat filma så det fast det är bättre sent än aldrig. Så jag tänkte jag ska dammvibba lite nu. Ja, precis, ja, nej, nej, precis. Jo, så jag tänkte då att jag ska dammvibba lite nu, för det kan ju inte gå fel. Ja, det blir lite... Nej, va? Mycket intressant hur fel det kan gå. Så... Nej, men om vi inte bara ska ta och fortsätta... ja... Så... kan det gå? Ja... Nej, just... Alltså, det kan ju inte vara... Välkomna till denna kanal i alla fall. Ja... Jag hoppas att ni känner er väldigt välkomna trots omständigheterna. Så. Ja, men vi fortsätter med något helt annat. Jag ska ju hit för... Ja, precis.